Ny sportchef i AIK sen knappa en vecka tillbaka, Thomas Berntsen. Vi ska börja med att säga varmt välkommen. Tusen tack. Hur har första veckan varit? Den har ju varit lite travel i och med att vi har två kamper denna veckan, så har det varit mycket racing. Men jag har blivit väldigt gott mottatt av folk i klubben. Det är många folk i klubben att bli känt med, så jag stockar fördöver lite grann om på namn och roller och den biten där, men som sagt, blivit väldigt väldigt gott mottatt. Vad är de första intrycken av AIK? Nej, alltså det är ju det jag hade från förra egentligen. Alltså det är en stor, en komplex, många involverade. Det är sån där, och så är vi i en lite tuff period resultatmässigt, så man blir kastad rätt in i det, så det är en utmaning sånt sett, men som på kort sikt för min del nu är ju egentligen bara att komma in med inspiration och hålla liksom kasta på bensin liksom i maskineriet, det är det viktigaste naturligtvis. Hur tycker du har gått så här långt? Hur har intrycken varit med de övriga tränarna och spelarna så här långt? Nej, alltså de har, som sagt, de har mottagit mig jättebra, och jag har varit, alltså jag har varit på Karlberg. Ja, men Karlberg. Karlberg, ja. Jag har varit där 3 dagar. Alltså det, alltså jag har inte varit där längre än det, så det har varit massa intryck, och så är det lite vrient att ta stock i de, eller ta procedera de intrycken så mycket, men som sagt, mycket trevliga folk. Mycket god fotbollsspelare, ett väldigt kompetent tränarteam, så jag är ganska säker på att vi ska jobba in de riktiga resultaten efter vart också. Det låter härligt. Stockholm, vad har du för uppfattning om den staden än så länge? Nej, jag kommer från en ganska fin by som heter Oslo, då, men Stockholm är nog väl så fin som Oslo. Det har ett väldigt gott intryck av byn. Förlöpig bara mött vänliga människor. Kämpefint, och har varit heldig med vär också, och det har varit gott vär hela tiden, så Stockholm ser det som en väldigt fin by. Vad var det som lockade främst med att komma till AIK, ska du säga? Nej, det är ju så att nu har jag varit länge i samma klubb. Vi har haft goda tider i lång perioder. Vi har fått det mycket, och när det kom en så pass spännande utmaning på banan nu, det var enten så blev jag värden i Sarpsborg antagligen resten av karriären med, och när AIK kom på banan nu, så var det var riktigt för mig att dra, och det är ju extremt spännande att pröva få vara med, och att denna klubben här blir en klubb som är med och vinner jämnligt. Alltså det är, jag ska inte lägga någon sån kunstig press varken på tränare, spelare eller mig själv, men AIK som klubb, hvis de gör de riktiga tingene med de förutsättningarna som är, de supportrar som är, det stadiontrycket som är, ska vara en klubb som är där uppe hela tiden. Och så är det lite kanske märkligt att prata om det akkurat i den situationen vi är nu, men på sikt så är AIK en klubb som ska vara med och präga allsvenskan vart år. Som du är inne på själv, du har varit i Sarpsborg i många år. Har det varit vemodigt på något sätt att lämna? Ja, det har ju varit det på någon områden. Alltså jag har blivit väldigt glad i klubben, byn och de människorna som jobbar där, och så har jag blivit det är väl lite som att banna i kyrkan som vi kallar det i Norge, men jag har varit väldigt glad i det tränarteam vi har nu, även om de kommer från Hammarby, så är flinke folk det också. Så det är vemodigt att resa från Sarpsborg, men jag har inte ångrat ett enda sekund. Jag har inte gjort det, alltså. Så det har varit riktigt val för mig. Morgon efter jag tog valget, lite sån spänd på hur jag skulle føle mig då, men det var helt roligt. Det är riktigt val för mig det här. Du har även spelat fotboll på hög nivå. Hur var du som fotbollsspelare? Ganska middels. Alltså jag väldigt middels. Alltså jag var vad ska man säga, för när jag var så pass, men jag var god till någonting. Jag var god till att träna, jag var god till att tåla och spela med smärta, och jag var väldigt rask. Jag var väldigt heldig, jag fick spela på många goda lag, även om jag var ganska middel som spelare, och jag vet inte om det är så många som husker en spelare som heter Dennis Schiller. Han spelade i IFK Göteborg och lite på landslag och sånt, och jag är bland de få som har gått från Lilleström till Vålerenga. Och så jag var lite bekymrad hur det skulle vara, och då säger Dennis till mig att lugna ner Thomas, du är bara gråstena likväl. Så det var jag som spelare, jag var en gråsten som spelare, men jag var en hårt arbetande spelare, och det präger mig också som sportchef också. Som jag sa tidigare, jag är lojal, jag jobbar hårt, och det präger mig också som sportchef, men ja, spelarkarriären medium, det vill jag säga. Ja, precis. Jag har fått höra på diverse håll att du är en hårt jobbande sportchef. Du gillar att vara ute på fält och se fotbollsmatcher. Stämmer det? Ja, alltså det stämmer ju, och det var ju så när jag angrep denna processen här också. Jag hade ju en bra jobb som det var, men det var väldigt viktigt för mig att visa i processen vem jag är. Alltså, jag har sagt för, jag är ingen cirkusdirektör som flyr runt och är väldigt upptatt av att vara i media, väldigt upptatt av ditten och datten, av det externa. Jag är väldigt upptatt av faget.
träningsprocesser, träningsmiljö, konkurrensmiljö. Och så är jag väldigt upptatt av att vara ute och scouta och se matcher själv och kvalitetssäkra den jobben där. Så min stilling vill vara halvparten på träningsfältet och eller på Karlberg och halvparten ut och se matcher och scouta för klubben. Och så är det självklart lite naivt att säga att jag hoppas att jag bara får lov att driva med det på grund av den klubb som AIK, så kommer jag att bli rivd både hit och dit och det är mycket mer tryck än det jag är van till och så vidare. Så något mer stress utifrån kommer det självklart att vara, men ju mer jag får lov att vara fagman, ju mer kommer fansen till AIK att kunna glädja sig av goda resultat. Så kan du få välja själv hur mycket man har lust att förstyrra mig. För hvis jag blir väldigt förstyrrad, så kan det gå till att jag blir en lite dåligare utgåva av mig själv, men fagman är det jag vill säga att jag är som sportchef. Har du hunnit märka av det där med att AIK är en stor klubb och att det finns mycket mycket tankar och åsikter där ute? Har du hunnit märka efter den här veckan bara? Nej, egentligen inte. Alltså det är jag har fått med det tidigare. Alltså jag har varit på massa matcher här tidigare och scoutat spelare och så vidare, så det är så jag vet ju hur det är, men jag är väldigt lite exponerad för media. Läser otroligt lite. Jag blir stressad att folk runt mig läser, för jag är mest upptatt av faget och att vi sammen gör de riktiga beslutningarna för föreningen och klubben. Det är det viktigaste. Så jag är inte så väldigt upptatt av vad som blir varken sagt eller skrivet om mig i medgång eller i motgång. Jag läser mindre aviser i medgång än det jag gör i motgång, för gör det när det går gott så kan det hända att det blir lite lat också, så jag är väldigt avslappad i förhåll till mediatrycket, men självklart så kommer det till att ju mer känt jag blir i Stockholm och runt klubben och så vidare, så kommer det självklart att vara fler som kommer bort till mig på gatan här än där är i Oslo, för att säga det sånt. Så jag räknar med att det blir en del med tryck, ja. Förstår. Hur ska du liksom implementera ditt sätt att jobba in i AIK? Hur tänker du det? Jo, alltså det är en ting som är viktig att ta ganska klar stilling till, för hvis de tingene jeg har lyst til å forandre noe på da, er litt radikale, så er det ikke sikkert at det er midt i sesongen det lønner seg å gjøre. Men noen ting som ikke påvirker prestasjonsgruppa veldig mye på banen, det kan jo godt hende at kommer i løpet av sommeren her nå, i forhold til treningshverdag, treningskultur og så videre. I forhold til scouting så vil jo, nå skal jeg ikke si så mye om hva som har vært der tidligere, men det vil være veldig aktiv speideravdeling i AIK, ikke noe tvil om det. Og så er det veldig viktig at vi speider mye inn i egen klubb også, for det er veldig mye gode spillere i klubben i yngre lag, så at vi er dyktige der også. Men det kommer nok til å se ganske annerledes ut, tror jeg, i forhold til treningshverdag og på bruket på Karlberg i løpet av et halvt års tid, tror jeg. Kan du utveckla? Vad innebär det? Vad menar du? Nej, jag vill inte utveckla det. Jag kan göra det i löp av om en månads tid, tänker jag. Ja. För jag har inte kommunicerat det till de det gäller förlöpet, och de tankarna där är nog vi kommer till att jag kommer till att förkynna, och vi kommer att dröfta det med en del också. Och det är, som jag sa, väldigt kompetent team som är här från förra, så det är inte säkert att alla de gala tankarna jag har i huvudet mitt, att de är fina på tegnebordet. Det är inte säkert att de passar in här, men att det blir, jag tippar att det blir ganska, ja, blir en del förändringar i hvert fall över tid. Det blir det nog. Du, vad ser du för möjligheter med AIK och med vad du kan hjälpa till in i den här klubben? Nej, alltså det, jag menar ju det, att med den ballasten jag har, alltså jag är, får skryta lite av mig själv då, alltså jag har varit spelare, jag är prolicenstränare, jag har varit sportchef i lång tid. Jag har en allsidig ballast. Jag menar ju det, hvis jag får jobba, inte i fred och ro, men hvis jag får implementerat de tingene som jag tror passar in här i klubben, så tror jag vi ska bli ett, alltså AIK är ju en toppklubb, men akkurat nu så är vi inte det på tabellen, men vi ska vara ett lag som genom träning och genom god spelarlogistik ska bli svenska mästare igen. Alltså vi ska bli seriemästare, det är målsättningen min mens jag är här. Så jag vet ju att det är massa tuffa konkurrenter som säger att ja, men se på tabellen nå. Alltså vad du pratar om. Alltså många stora klubbar i det sista, så har ju andra Stockholmsklubbarna vuxit sig ganska stora. Det har, alltså vi har Malmö vi möter imorgon och så vidare, så det är nog av konkurrenter, men vi ska vara gode nok till att utfordra för titel, och vi ska vara gode nok till att komma oss ut i gruppspel i Europa. Det är målsättningen. Så vet man aldrig, alltså det är ju så att det är en 15 andra lag i ligan som
sitter da offensive på egne vegne hvert år dem også, men en klubb som AIK med de forutsetningene som der, både økonomisk, at de ligger i Stockholm, at det en attraktiv klubb, at vi har en fantastisk utviklingsavdeling, det gjør så at jeg tror at vi skal opp der og kjempe om gull i løpet av, om ikke, og kanskje ikke i år, men i løpet av kort tid. Det der økonomiske som vi nå toucher litt på, det finns ju en historia i Sarpsborg att du har sålt spelare, gjort dem och sålt dem. Mm. Ja. Hur skulle du säga, hur bra är det på det? Jag är ganska bra på det. Vi har varit flinke på det. Alltså jag säger inte jag har varit flink på det, vi har varit flinke och jobbat i team i Sarpsborg som har varit väldigt bra. Mm. Så är det en lite sån förväntningarna hos publikum i Sarpsborg är nog annorlunda än förväntningarna till klubben som en klubb i som AIK. Förväntas kanske större namn och så vidare. Det kan gott hända att de första signeringarna mina är vad fan är det Norrbagen tänker på nu? Att det kan gott att det är spelare som ska vara med in och styrka träningsvardagen, träningsturen. Alltså det kan gott hända att det är det riktiga att hämta i en period så men svar på frågan ditt att vi har köpt spelare för en tiondel av det vi har sålt för i den perioden jag har varit i Sarpsborg. Vi har varit flinke till att hämta spelare från lägre nivå, utveckla dem och sälja vidare. Det är väldigt mycket goda spelare som spelar på nivå på Superettan och kanske det nivå under där också. Det är möjligheter där. Men så är det nog sånt att jag har ju ett nätverk från förra i Norge, i Danmark och en del i Afrika också för den sags skull. Som vi kanske kommer att se i AIK i åren framöver, men det viktigaste enhver tid är spelare man har i sin stall och den spelare som är i klubben i yngre avdelning, det är det viktigaste, men det kommer nog antagligen att bli någon spelarsalg här efter vart också, men det viktigaste tror jag är att laget blir gott nog, är laget gott nog så säljer vi också spelare och då blir det en positiv effekt av bägge delar. Och säljer du spelare så får du nya spelare in som också upprätthåller kvaliteten i laget och så vidare. Så det är en positiv reaktion akkurat det där. Thomas, det känns väldigt kul att ha dig på plats. Hur tror du det går imorgon mot Malmö? Det blir en väldigt intressant match. Det blir en tuff match. Malmö har kommit väldigt gott igång. Jag var och såg det live mot IFK. Litt heldig der, og jeg synes det var litt heldig, har vært litt heldig i starten av sesongen, men nå har jo maskineriet deres kommet i gang og hatt en fantastisk start på sesongen, så det blir spennende for oss i morgen. Kanskje i motsetning til de foregående tre matchene, hvor det har vært lag som har vært veldig fornøyd med å holde nullen og få med seg et resultat, så møter vi et offensivt hjemmelag i morgen, og det kan hende at det er nettopp i et sånt kampbilde som det snur i positiv retning, for vi, når alt kommer til alt, så har vi nok fått litt dårlig betalt de tre siste kampene. Vi er liker å prate om prestasjoner, tallene bak prestasjoner, både når vi vinner og når vi taper. Altså når vi vinner så er ikke alt rosenrødt, og når vi taper så er ikke alt kølsvart. Og det har ikke vært, altså Mjelby siste gang, altså det er en solid bortematch. Altså vi skal vinne den kampen, og vi skal vinne mot Sirius hjemme. All statistikk tilsier det, men ja, altså vi lever av poeng, vi lever av resultater, men det er også viktig de gangene vi har noen veldig lette seire, hvor vi har litt flaks og så videre, at vi ser bak tallene, for det er den knallharde jobbingen hver eneste dag, som gjør at vi kommer til å sakte men sikkert gå oppover på tabellen, og sakte men sikkert skal vinne en eller annen titel igjen. Det låter bra. Mm. Takk så mye. I like måte. Takk.